tidig start på dagen och på väg till Ängelholm för att mappa BMW 30 som jag har jobbat med ett tag här nu. Det ska bli mycket spännande att se vad dagen har att ge. Jag har ingen aning. Det ska bara bli skoj att få lite värden och framförallt få upp siffror på bilen. Nu menar jag inte bara effekt och vridmoment, utan jag ser nämligen ingenting då jag har, som jag sa, haft stora problem med ECU:n och få ihop det med iPaden. Men grabbarna fixar säkert detta då jag är helt kass på sånt här. Och det är duktigt att det finns många som kan det här. Så nu kör vi lite mappning av bilen. Jag har stannat, ska ta en kopp kaffe och käka en macka innan jag åker vidare. Har bara en kvart kvar ungefär. Grymt väder, men det ska ju tydligen bli värre på hemvägen. Nu har kommit fram till PC-motor och nu spänner de upp den gamla BMW:n.
okej. De har kört första pullen nu och kollat vädren och så. Och jag är redan nöjd. Den lämnar ju 600 hjulhästar redan. Och bara 1,3 land. Så för min del så räcker det faktiskt nu. Men ja, vi kör på lite till. Jag sitter i bilen på väg hem. Det har gått jättebra. Bara enda som krånglade egentligen, det var en soppapump som inte levererade så bra. Den gav bara ungefär 30% av sina 100%. Därför kunde vi inte mösa på så mycket mos. Men å andra sidan så jag hade som mål 700 hästar. Och det är 700 hästar och 850 newtonmeter. Så, nej, svinbra. Får bara dra hem nu och beställa en ny soppapump. Eller om jag ska beställa båda. Jag vet faktiskt varför, inte varför den har pajat. Men det är väl sånt som händer. Det var egentligen bara det som krånglade. Motorn går superfint och det är går att ladda på mycket mer mos om man vill, men alltså flera hundra hästar till. Men nu ska jag köra Street Week och jag vill gärna komma runt. Det första året jag ska köra bilen och den där bakvagnen som jag har pratat om, den ska ju palla den här effekten också. Så jag är svinnöjd. Och jädra vilka trevliga killar de var på PSI motor också. Riktiga gamla rävar får man nog säga som har kunskapen om detta. Så jag ska nog faktiskt ta när vi kommer ner till Malmö. Om man kommer till Malmö ska jag säga. Så ska de få komma dit och hjälpa till lite
med tuningen på bilen då, för de har ju hunnit köra i både Vårgårda och i Emmaboda. Sådär, då är bilen hemma. Jag har jävla oväder alltså hela vägen hem. Men nu är jag hemma och jag är svinglad verkligen. Precis vad jag ville, 700 hästar, 850 newtonmeter. Lite över 1000 kilo bil. Det kommer gundan det här. Det blir svinbra. Imorgon får jag, som sagt, vad som jag sa, blir det att byta soppapump. Och sen är det bara fortsätta nu, för det är fruktansvärt mycket kvar att göra på bilen. Så bara för att han går nu och så här, så är det mängder kvar att göra. Men sammanfattning av dagen. Svinglad, verkligen. Så vi syns och hörs. Hej då!